Tjena och välkommen till Kullerbergs YouTube-kanal. Idag har vi någonting från Erdinger Weissbrau. Och den heter också, det bryggeriet heter Erdinger Weissbrau. Och den här veteölen heter också Erdinger Weissbier. Så det är en veteöl. Ja, det är inte så mycket jag ska säga om den här. Den kommer in på 5,3%. Bryggeriet grundades runt 1886 i Erding, Tyskland. Kostar 23,90, precis som de andra veteölen. Jag fortsätter i veteölsklassen här. Jag vill gärna testa igenom dem, ganska mycket rök. Kapsyl. Och så häller vi upp. Häller upp försiktigt. Så kommer jag göra så här att jag snurrar. Så där. Och så häller jag in. I mig alltihopa. Jag vill ha all skum. Fint det där. Fint. Ser fint ut. Skumkronan. Tjockt vitt huvud, två fingrar. Ganska så hazy, men inte, kanske inte lika hazy som de andra ölen som jag har druckit, de andra Weissbieren. Men den är relativt hazy ändå. Bärnstensfärgad. Ja. Vi tar och doftar. Ja, jag får inte in lika mycket banantoner som de andra. Jag får faktiskt in lite. Jag får in lite så här schyssta lagertoner, men på kvalitetslagertoner. Jag får inte in så mycket banan. Skumt. Ja, nej, men lite fruktighet får jag in och så. Men jag dyker in. Vi kör, skål. Ja. Okej. Okay. Jag får in lagertoner i den här. Lite mer ölkaraktär i den här får jag in. Jag skulle vilja säga att den smakar som en riktigt nice lager. I grunden. Och sen så kommer den här Weissbier-kategorin in. Alltså, den blir mer veteölaktig. Den har hazy. Och den har den här trevliga gästen. Men. Den når inte riktigt upp. Lika högt som de andra som jag har druckit. Till exempel som franciskaner och paulaner. Speciellt dem. Den når faktiskt inte riktigt upp. Jag känner att den här är lite tunnare. Den har inte samma kvalitet tyvärr. Jag vet inte vad det beror på. Kanske för att den inte är från samma distrikt. Allt från Tyskland behöver inte vara top notch. Alltså den är jättegod och så, men den påminner mig lite om, den drar mer åt lagerhållet än, alltså det är såklart en veteöl fortfarande. Men om man tänker på de här tyska veteölen så är den inte där uppe, den är inte med
med hjältarna liksom, utan den här är liksom halkar efter. Smakar lite för mycket, den drar för mycket åt lagerhållet. Mm. Men fortfarande, den är liksom lite söt, den har lite bananhet, lite fruktighet, aprikos till exempel. Den är fortfarande len, den är smooth, den är väl kolsyrad. Den är fortfarande trevlig, men jag hade inte köpt den igen. Alltså jag hade hellre köpt en franciskaner eller en paulaner. Eller en Westafaner. De tre hade jag hellre köpt. Jag ska sätta ett betyg på den här. Ta en sista klunk. Alltså det är en helt okej veteöl. Men jag tror fan de klassiska Hoegaarden och de till och med slår den här. Jag är osäker. Jag kommer sätta ett betyg. 2,75. Det tycker jag att den kan få. Så det är lite mer än godkänt. Så ursäkta mig. Så ungefär 5,5 utav 10. Det är vad den kan få. Men, det var allt för mig. Rekommenderar inte den här. Jag rekommenderar som sagt de andra. Som jag har sagt hela tiden. Paulaner och franciskaner. Och jag har lagt upp dem på mina tidigare kanaler. Eller på mina tidigare klipp. Det är bara att kolla på de 2-3 senaste klippen. De finns där. De rekommenderar jag före den här. Men det var allt för mig. Ha det bra där hemma. Hej då.